Hallå, hallå, hallå! Och välkomna till min sjätte och sista Halloween tutorial. Nu pratar jag i en annan mikrofon, men jag hoppas att det är okej i alla fall. Nu har jag bara lagt lite så här lim och faktiskt vax den här gången. Och sen så kommer jag gå över detta med latex nu. För att jag fick ju reda på i kommentarsfältet av en utav er att man ska gå över med latex för att fästa det här vaxet. Och jag har gjort det en gång och det funkar jättebra. Men nu använder jag alltså det här vaxet som jag använde i min förra tutorial, det här med mimaren. Och det här är det här gula, så att jag kommer se ganska gul ut, men vi täcker det sen med den foundation. Men det enda jag gör just nu, det är att gå över med latex. Sen låter jag det torka med, eller så torkar det med en hårfön. Och så låter jag det torka. Nej, så går jag över med latex igen, så låter det torka, så låter det, går jag över med latex, så låter det torka och bygger upp en extra hud här liksom. Och som sagt så går vi nu in med en väldigt högtäckande foundation. Jag använder den här Time Balm ifrån The Balm. Nu tar vi och sätter allting det här med transparent puder. Därefter så nyper jag tag lite i latexen där jag vill att det här jacket ska gå. Och sen sticker jag in min sax och gör ett litet snitt. Och sen snittar jag det här uppåt. Och var försiktig här, för man vill inte klippa sig i. Man vill verkligen inte det, för det är inte kul. Inte att jag vet det, men jag tror inte att man vill klippa sig i. Och nu så gör jag bara detta i hela mitt ansikte och kollar på en referensbild på datan samtidigt som jag gör det här, för att jag vill liksom likna Chucky så mycket som möjligt, och då vill jag att mina ärr ska gå på de ställena som de går på den här dockan då. Till exempel det här stora som går från ovansidan av ena ögat över näsan och sen ner, så det som är här på vänster sida då. Och sen så gör jag då samma sak som Chucky har i sitt ansikte med det här latexen och med saxen, och ni ser vad jag gör, herregud. Nu har jag blandat lite svart ansiktsfärg och lite röd ansiktsfärg för att få det här lite... Jag vill inte att det skulle vara jättemörkt, men jag vill inte heller att det skulle vara jätteljust då med den här röda. Så att då blandar jag de här två, och det här tar jag inuti de här ärren som jag har skapat. Och sen tar jag detta från ärren och tar detta in i ögonområdet, för att Chucky har ju ett så här insjunket, inslaget öga eller någonting. Och sen så drar jag även ut de här ärren lite grann där på slutet för att skapa lite mer så här utfejdad effekt där på slutet. Och sen så går jag in med svart ansiktsfärg och sätter detta med en svart ögonskugga. Därefter tar jag den här svarta ansiktsfärgen igen, och jag vill att Chucky ska se lite arg ut, för att han ser väldigt arg ut och jag har inte det naturliga jättearga utseendet. Så att nu gör jag bara lite så här att ögonbrynen spänns och blir en rynka däremellan, och sen så gör jag den här jag lägger liksom svart ansiktsfärg mellan mina läppar för att de ska se lite halvt evil ut, jag vet inte. Och så gör jag även som så att jag tar den här blandningen som vi blandade utav röd och svart och gör lite små, jag ska inte säga sprickor, för jo, det kanske är sprickor. Jag gör sprickor ur de här ärren då. Och så tar jag den svarta ansiktsfärgen igen och försöker göra så att ögat ser verkligen insjunket ut genom att lägga mycket svart här på kanten. Och sen så går jag in med bruna nyanser och alltså skulpterar mitt andra öga lite. Jag lägger mycket i globlinjen och lite under för att det ska sjunka in lite grann. Och sen så försöker jag även göra de här att jag ser lite smiley ut genom att karva ut mina kinder. Därefter så tar jag en massa hårspray och sen så tuperar jag detta med en helt vanlig kam. Och sen är vi faktiskt klara med den här looken. Så att jag hoppas verkligen att ni har tyckt om min Halloween-vecka. Och jag hoppas att vi ses igen på måndag. För att på måndag så går schemat tillbaka som det alltid har brukat vara. Jag vet dock inte om jag ska ta in en tredje dag istället för att ha bara två dagar i veckan, men vi får se. Tills dess får ni ha det så jättebra. Jag älskar er allihopa. Puss!